Ja, välkomna tillbaka efter fikapausen. Varsågoda och sitt ner. Jag vill hälsa er som följer oss via direktlänken hjärtligt välkomna tillbaka. Vi fortsätter nu konferensen Queerkultur och denna torsdag som fokuserar på hbtq-frågor i museiverksamhet. Innan pausen så nämnde vi Världskulturmuseet i Göteborg. Och nu så ska vi få höra mer om Världskulturmuseets utställning Playground, som är en lekfull utställning om normer med syfte att uppmärksamma alla människors lika värde. Med fokus på normer kring kön och heterosexualitet vill utställningen belysa och problematisera normer som begränsar, förtrycker och diskriminerar. Och det här är en utställning som riktar sig i allra högsta grad till högstadieelever och gymnasieungdomar. Och nu är jag jätteglad att få presentera upp på scen Bianca Lady som är utställningsproducent på Världskulturmuseet i Göteborg. Varsågod. Tack så hemskt mycket. Hör ni mig? Ni hör mig? Ja, men åh, vad bra. Ja, jag ska prata om Playground. Och Playground är då ett utav alla de här projekten som vi har fått presenterade idag, som också är initierat utav ett sånt här samarbetsprojekt med DN Straight Museum. Så att Världskulturmuseet var också del av Unstraight Perspectives, och vi var väl den institution som först liksom, också skapade en utställning här i Sverige. Så den här utställningen som jag kommer att prata om, den heter Playground. Men projektet var ju också att vi hade samarbetspartners i en annan del av världen. I vårt fall så var det Vietnam. Så vi samarbetade dels med museer, det var också både universitet och det var HBT-aktivister. Så en del av det här skulle liksom resultera i dels en utställning hos oss, men också en utställning i Vietnam, i Hanoi. Och i Hanoi så gjordes det en insamling av nya berättelser och föremål motsvarande det som många har berättat om idag, och mycket av det som man just kan se på DN Straight Museums hemsida. Alltså föremål med en berättelse till som på något sätt är ostraight. Det som vi då hade liksom den stora förmånen var ju att den insamling som gjordes i Hanoi eller i Vietnam i stort, där kunde vi också få tillgång till nyinsamlade föremål som vi kunde visa i vår utställning. Det var en fantastisk möjlighet. Det var också så att i och med att det innebar resor till Vietnam, men också att våra kollegor och vänner från Vietnam kom till oss, så innebar det också att vi kunde liksom få föremål, vi kunde köpa in nyinskaffa föremål som vi behövde ha. Vi kunde också ordna rättigheter till filmer och så vidare på ett väldigt smidigt sätt. Det blev en utställning i Vietnam också. Precis som tidigare Eleonora pratade om, så var det svårigheter på många ställen att faktiskt komma in på museiinstitutionerna. Så var det även med den här utställningen som på engelska heter The Closet. Den blev helt enkelt stängd, censurerad. Polisen klampade in när den skulle öppna och blev nedtagen. Den fick sedan visas på svenska ambassaden väldigt snabbt, bara en dag. Och sen har den kunnat visas 4 månader senare, en lite längre tid på en kulturinstitution på universitetet. Den resulterade då även i utställningen Playground hos oss. Playground. Vi börjar här förresten. Varför var vi med i Unstraight Perspectives? Jo, men det är för att vi som institution, vi har liksom den här missionen. Nu ska jag försöka inte göra PowerPoint karaoke, men det är alltså, vi ska vara en plats som i dialog med omvärlden verkar för att människor ska känna sig hemma över gränser och engagera sig för en gemensam framtid. Och våra värdeord är de här.
Alltså engagerad, gränsöverskridande, inkluderande, utforskande och stärkande. Och det är klart att här kommer liksom frågor om mänskliga rättigheter, de är centrala för våran verksamhet. Och när det kommer till hbtq-frågor så är det någonting som vi har jobbat med väldigt många år. Man kan säga att det finns liksom en uppbyggd... vi har intersektionella perspektiv och en queer-teoretisk rätt hög kompetens på vårt museum, även om vi också är ett vitt heterorum i väldigt hög grad, vi som jobbar där. I utställningen, vi gjorde vi samma sak eller inför utställningen som det gjordes i Vietnam, alltså vi samlade in berättelser och föremål i Göteborg. Och då var fokuset, i och med att Unstraight Perspectives hade fokuset, det är HBTQ som på något sätt adresseras. Det är vardag i viss mån. Det är vardagsföremål. Det här hur hur vardagen könas eller sexualiseras eller hur den osynliggörs på grund av att det är olika kroppar som använder de här. Och vi ville ha det i Vietnam och i Göteborg. Så vår insamling den såg ut så att vi började på West Pride 2013. Och sen så började vi samarbeta med en... Alltså vi, så här, till att börja med, vi var på West Pride. Vi, liksom, vi väntade inte på att någon skulle komma till oss eller liksom, la ut någon liten annons. Utan vi ställde oss liksom i Regnbågsparken och var där under hela West Pride. Och så här, dela din ostraighta berättelse och vill du sen också vara med? Vill ni att det ska vara med i vår utställning? Och på vilket sätt skulle du vilja vara med i framtagandet? Så där hade vi liksom redan ett gäng som var intresserade och som ville vara med. Men sen så samarbetade vi med Kulturverkstan i Göteborg som hade en projektledarutbildning som också de i sin tur alla hade väldigt breda nätverk och som också kunde ha tiden att verkligen jobba för att få in föremål. Så i december 2014, förlåt, så hade vi redan fått in 25 föremål och vi hade egentligen inte plats för mer än 20 i utställningen. Vi fick in 21 i slutändan. Föremålen är grounded i Playground. Det här är en lekfull utställning. Målgruppen är ung. Utgångspunkten är inte nu ska vi lägga till eller visste ni om att det finns transpersoner och de ser ut så här eller har en sån här identitet, utan utgångspunkten var att problematisera liksom heteronormativitet och i viss mån vithet också. Det finns med som en del i utställningen. Så groundet är föremålen, de insamlade föremålen. Det är insamlade föremål som är liksom uppdelade i sex olika teman som det sedan finns övrigt material som ingår till. Men det är också föremålen insamlade i Vietnam och våra egna föremål. Vi har föremålen från Vietnam. Vi hör verkligen till de här museerna som den förra panelen här pratade om bygger på ett kolonialt våld. Vi har en etnografisk samling från stora delar av världen. Väldigt mycket av de här föremålen vet vi inte så mycket om. Eller det vet någonting om är i högsta grad tolkat utifrån en kolonial maktrelation. Det är väldigt svårt för oss att liksom först tränga förbi alla de lagren av osynlig och tystande, osynliggörande och tystande, för att sen komma till att ställa frågan så här: var är de queera föremålen här och på vilket sätt är de queera och hur kan vi queera dem utan att lägga på ännu en fiktiv, eller ursäkta att jag sa ännu, det gör vi inte så ofta hoppas jag, tror jag, men alltså utan att lägga på ännu ett raster som i värsta fall är fiktivt. Så vad vi valde var helt enkelt att, här ser ni lite så här övergripande bilder från utställningen, här är gymnastikrep, man kan klättra i dem. Nu kom ju playet, men alltså jag vill ju komma till groundet så jag kommer hoppa tillbaka. Här är föremål från våra samlingar då, ifrån Vietnam, insamlade för ungefär 30-40 år sedan. Det här är vardagsföremål ute på landsbygden i Vietnam. Och det är ungefär 4 nyanser av brunt. Hur gör vi det här intressant, tillgängligt? Hur kan vi veta om något av de här föremålen är queert på något sätt eller bär en queer berättelse? Vilket de ju såklart gör, men vi vet inte hur. Och hur gör vi det utan att liksom lägga på ett teoretiskt västerländskt perspektiv på ett föremål som används idag
av människor i Vietnam. Vad vi gjorde var helt enkelt att bjuda in våra experter, alltså HBT-aktivisterna, museimänniskorna och de som jobbar på nu får ni hjälpa mig. UNH, vad heter det? HCR, jag fick plötsligt säga UNICEF i huvudet. Tack! I Vietnam. Och helt enkelt ställa de frågorna. Så vi hade en hel workshop, en hel dag. Vi ställde frågor om varje föremål i den här samlingen. Det är ungefär 60 föremål. En del är musikinstrument, andra är vardagsföremål. En del är textil. Men det var framförallt de här som vi pratade om. Är de här tjänade på något sätt? Vem använder dem? Hur används de? Kan man säga att något av de här föremålen har någon form av queer-historia? Och det, eftersom det blev så övertydligt där och då, så som det ju faktiskt är, att det här handlar om förhandlingar. Vi förhandlar hela tiden om kön och sexualisering och rasifiering och så vidare. Det här är någonting vi gör hela tiden. Så valde vi att filma det också och ha med en liten dokumentärfilm om det. Här kommer playet. Massor med olika sätt som man kan delta. Kan du balansera på statuslinjen? Det är en slackline. Det kan säga att det är jäkligt svårt. Väv din egen familjeväv. Kan du hitta din egen hudfärg på kartan med allt annat än brun, svart, vit, gul? Hitta på nya namn av de 10 vanligaste namnen i Sverige just av nyfödda förra året och så vidare. Insamlingen, jättemånga olika slags föremål. Ser man de här så tänker man, jaha, på vilket sätt är de queer eller ostraighta eller könade? Det är de. De bär jättefina, spännande, starka, berörande berättelser. Temana är familj, status, kärlek, kropp, etc. Vad kom inte med då? Ja, vi fick välja bort funkisanpassningen helt enkelt. Skulle vi göra den här utställningen snabbt utan så mycket pengar fick vi välja bort det. Hårt men sant. Vi är medvetna om att vi har gjort det. Det är inte så att vi missade det. Vi vill ha med ett klätternät, liksom, hur normer skapar ett nät som vi också skapar och som vi egentligen är fast i, fast vi är med och väver det. Ja, ni fattar. Liksom. Det gick inte, det var alldeles för dyrt. Vi ville ha en gunga som var liksom pendlingen mellan extremerna i kärlek till exempel, men också mellan att passa in, inte passa in, att liksom vara del av gemenskap eller bli exkluderad. Det insåg vi jättefort att det går ju inte, för då kan man bumpa någon liksom som ramlar och slår sig och så. Så vi har fått göra en del sån här. Vi ville ha en normkör, och det är det som faktiskt någon annan pratade om här, som hade just hate speech. Eller hur? Första föreläsningen var ju om hate speech. Man kunde få höra så här, alla de här. Och vi valde bort det helt enkelt, för det var en transperson som sa så här, men hallå, det här får ju vi höra varje dag. Varför ska vi komma på en utställning hos er och behöva höra det igen? Så vi bara, oh ja, det har ni ju jätterätt i. Centralt, det här helt enkelt. Nya perspektiv på våra samlingar. Det här är inte så himla svårt. Det är bara att våga göra det. Men ställ de här frågorna, bjud in folk som har andra perspektiv att helt enkelt lägga till, ifrågasätta. Oj, titta så många som kom nu. Att berätta om det vi faktiskt inte har i våra samlingar. Verket för mänskliga rättigheter sagt det. Att påverka och påverkas. Det är en förutsättning. Vi måste vara beredda på det. Att det här påverkar oss. Ska vi jobba med ett förändringsarbete och jobbar vi med olika communities som på något sätt inte är representerade inom vår organisation, ja, men då måste vi vara beredda att påverkas. För oss var det centralt att använda vår position. Vi har en liksom auktoritet och vi är en betrodd arena. Ja, men då är det den vi ska använda. Utgå ifrån strategiska samarbeten. Dels vilka är det som vi samarbetar med, så alltså rent organisatoriskt, men också vilka är det som vi bjuder in att skapa olika delar av vår utställning. Faktiskt titta på vem är det som har en levd erfarenhet här, som dessutom såklart är en jättebra konstnär, formgivare, illustratör eller vad det nu kan vara. Och att bygga relationer. Och där tror jag att jag har kommit så här långt med att tacka med en bild av en fantastisk illustratör som vi har bilder i utställningen av. Och det är Charlie Kåberg.
Yes.